klart för start. Klart. Ett. Två. Kör. Invändigt ett Månsöps Kvick med två Grönsjös Ärla på utsidan. Snabb från tillägg. Tre Nordan Åkers Glenn. Som kommer via tredje spår. Avancerar sin väg framåt mot ledningen. Lucka till fyra Koddy. Gåttgående längre ner i fältet 7 Ella Panerai. Där invändigt finns 6 Emeros Isadora, 5 Hagstads Felix. Avslutade gör 8 Ekslätt Spirella. Så ser det ut när ett Måsops Kvick håller ut utvändiga 3 Nordan Åkers Glenn om ledningen. Mer bakom 2 Grönsjös Ärla. Lucka till 4 Koddy där bakom 7 Ella Panerai. Med invändigt fortsatt 6 Emeros Isadora som håller ut utvändiga 5 Hagstads Felix. Lucka till avslutande 8 Ekslätt Spirella. Full körning om ledningen. Fortsatt 3 Nordan Åkers Glenn som pressar på invändiga 1 Månsorps Kvick. Med bakom Erik på ledaren 2 Grönsjöns Ärla. Lite lucka finns ner till fjärde hästen 4 Koddy. Lucka i sin tur ner till 7 Ella Panerai. Längre ner i fältet även 6 Emeros Isadora. 5 Hagstads Felix. Jättelucka till avslutande 8 Ekslätt Spirella. 1 Månsorps Kvick får behålla ledningen före 3 Nordan Åkers Glenn som fortsatt finns snett utvändigt. Med där bakom befinner sig 2 Grönsjöns Ärla. Där bakom ett Månsorps Kvick, förlåt, 4 Koddy. Ekvarsen, de ska upp mot 500 meter passering. Ett Månsorps Kvick leder. Med där bakom fortsatt 3 Nordan Åkers Glenn. 500 meter klockas i krakterna kring 2.53. Ett Månsorps Kvick fortsatt med 3 Nordan Åkers Glenn på utsidan. Med där bakom det finns 2 Grönsjöns Ärla. 4 Koddy provar i spåren. Har dock en liten bit fram till ledaren. Sedan luckan ner till 7 Ella Panerai. Som befinner sig som femma har i sin rygg. 6 Emeros Isadora. 5 Hagstads Felix i andra spår. Lucka storsan till avslutar 8 Ekslätt Spirella. Fortsatt med ett Månsorps Kvick som leder. Gör detta före nummer 3 Nordan Åkers Glenn som fortsatt finns på utsidan. Nummer 8 Ekslätt Spirella med Love Öström diskvalificerad. Det är fortsatt med ett Månsorps Kvick som leder. Prova att pressa tillbaka igen. Det gör 3 Nordan Åkers Glenn. Som finns kvar på utsidan. Luckan lite sådant till 2 Grönsjös Ärla där bakom 4 Koddy. Sedan följer luckan ner till 7 Ella Panerai som provar att närma sig. Där bakom 6 Emeros Isadora som hänger på. Avslutar i 5 med Hagstads Felix. Fortsatt full körning nu om ledningen. De ska upp på 1000 meters passering. Ett Månsorps Kvick håller ut utvändiga 3 Nordan Åkers Glenn. Som provar att pressa sig framåt. De har skapat lite lucka ner till tredje hästen. 2 Grönsjös Ärla där bakom 4 Koddy. Samtidigt som 3 Nordan Åkers Glenn har kopplat glidigt grepp i andra spår. Kvar invändigt ett Månsorps Kvick. Som inte ger sig för utvändiga 3 Nordan Åkers Glenn som har kopplat grepp via andra spår. Vi kommer upp mot 1000 meters passering på tiden 2.50,3. Detta klockat på ett Månsorps Kvick som hade hand om ledningen. Upp och förbi 3 Nordan Åkers Glenn. Med bakom 4 Koddy via andra spår. Invändig läge för 2 Grönsjöns Ärla. Närmar sig bakifrån. Det gör nu duon 7 Ella Panerai med 6 Emeros Isadora på utsidan. Med bakom 5 Hagstads Felix som avslutar ekipagen. De går in i slutsvängen. Fortsatt en duo som kör. 3 Nordan Åkers Glenn har dock tagit hand om ledningen för ett Månsorps Kvick. Nummer 7 Ella Panerai med Felicia Westlinder diskvalificerad. Provar bakifrån. Det gör 4 Koddy. Har med sig 6 Emeros Isadora i anfall. Kvar invändigt 2 Grönsjös Ärla. Ekipagen befinner sig i slutet, eller mitten av slutsvängen. 3 Nordan Åkers Glenn är den som leder. Kvar i ryck på ledaren, ett Månsorps Kvick. Provar via spåren, det gör nu gott gående 6 Emeros Isadora. Mellan nästa 4 Koddy. Fortsatt med 3 Nordan Åkers Glenn som leder. Med bakom ett Månsorps Kvick upp som 3 gott gående 6 Emeros Isadora. Ekipagen närmar sig upploppets början. Med bakom provar även 2 Grönsjös Ärla 4 Koddy. Då är det ett fortsatt 3 Nordan Åkers Glenn som leder. Provar i andra spår, det gör ett Månsorps Kvick.
De har luckat till sina konkurrenter som provar att ta upp jakten bakom. Men det är fortsatt med tre Nordanåkers Glenn som leder. Ett Månsops Kvick provar nu på utsidan. Provar att gå i närkamp dessutom sista biten med 120 meter kvar till mål. Tre Nordanåkers Glenn för ett Månsops Kvick som går i närkamp den sista biten. Tre Nordanåkers Glenn, ett Månsops Kvick kopplar grepp sista biten. Här kommer 6 Emmer och sista Dora. Det är nummer 1 Månsops Kvick som har kopplat greppet. Längst ut i banan provar 6 Emmer och sista Dora den sista biten. Ett Månsops Kvick har greppet. Det blir ett Månsops Kvick.